morgon. Idag är det måndag och jag har sovit hos min mamma. Jag kom hit igår. För ja, jag hade ingenting att göra på villan och jag har massa att göra här hemma hos mamma. För jag håller på att fixa lite till här grävet och snickra och så här. Och nu håller jag på och nåla de här. Jag började på detta förra gången jag var hos mamma. Jag har nålat den här redan. Idag. Så att jag har redan hinnit lite nu på morgonen. Och sen kom jag på just det. Jag skulle vlogga, jag hade med kameran. Så då gick jag ner till min väska och hämtade den. Men det här ska bli som jag ska hänga mina rosetter. För att här är små hål här vid nålarna. Jag gör sådana små hål. Så där ska man hänga rosetterna liksom. Och sen syr vi ihop det här liksom på något sätt. Så just nu håller jag på och nålar. Och så hoppas jag på att det blir bra. Det får vi se, men jag tror det kommer bli bra. Och sen så har jag den här typ träpinnen och mäter med. Så de här hålen till klämmorna blir typ lika stora. Eller till rosetterna, men det är ju klämmor på rosetterna som man ska klämma fast här. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Crickets see the moon, side by side and through, no limit to what we can do. Oh, we know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. Alltså det har hänt lite saker. Mamma, alltså vi var ju ute och snickrade. Sen körde mamma mig till villan. Och precis när jag kom till villan så åkte vi iväg till det här stället. Vi ska fixa min nya skena. Så att den blir liksom bra. Alltså det gick ju väldigt snabbt att fixa skenan idag. För bussen var inte ens där. Så vi måste vänta till imorgon. Och fixa den. Så ja. Alltså. Nu har vi kommit tillbaka till villan. Men vi var ju vid. Ja men där man fixar skenor och sånt. För vi skulle fixa min skena. Eller den nya. För man skulle testa den ett tag. Och så känner man ju. Ja men det här behöver fixas, här gör det lite ont och sånt. Men problemet var att Bosse var inte där så att vi ska dit imorgon istället. Men nu vet jag inte riktigt vad jag ska göra. Jag funderar på om jag ska typ komma på hur jag ska bygga. Det här jag sågade hemma hos mamma. Så sågade jag ut lite för jag tänkte bygga på något sätt. Så att här grävet ska kunna komma ut från sin bur till lekhagen av sig själv. Nu har jag lite kanske. Vänta. Jag har såna här små pinnar. Så de kanske man kan använda. Alltså.
Och limpistol. Vad vi sa, titta här. Detta är herr Grävets nya poolområde. Allt det här har jag byggt. Hans hus byggde jag hos mamma. Trapporna har jag gjort innan. Och titta här. Här i poolen ska han ha typ sitt sandbad. Så han har en solstol och en sån här. Jag vet inte vad det heter. Typ paraply eller något. Men alltså jag är så nöjd med det. Nu ska jag se. Men om man har det så. Och så limmar man fast. Den här blev inte jättejämn. Men om man limmar fast den så då. Ja, och buren är ju väldigt hög. Ja. Så den måste ju upp i buren storlek så att den kan komma över. Mm. Alltså, glasspinnar så här hela vägen. Och så som... Jag skulle ge en garnpickax till mig då. Ja. Behövde du en? Nej, jag har inte använt den. Eller jo, jag använde lite, men inte mycket. Men nej, kan jag göra två då? Ja. För sen hade vi 5 järn kvar i ugnen. Alltså jag har inte fattat guldet än. Jag har ju spelat hur länge som helst. Det enda jag fattar är guld är bra i... Nedder, men... Ja. Annars... Men jag sitter bara det. Ja. Nu så var det dags att äta och det blir hamburgare. Men alla är där nere så jag kan inte filma någonting.